Hej, hallå. Glömde göra ett inlägg igår, kom jag på när jag hade lagt mig. Lite snurrig av den här salvan. Men kolla, mycket bättre idag. Och det är ögonlapp, såna klister, tjosanajsan, plåster, ögonlapp. Även kallad iPad. för öga igår och i förrgår. Känns mycket bättre då. Och så flådde jag huden lite. Det var inget jag behövde ändå kanske. Så ja, nu står Claes och steker blodpudding i köket. Jag började, men så kände jag bara må illa. Jag mår illa av matlukt, så han fick överta det hela. Annars så sitter jag bara och håller på mobilen. Vilar en stund. Nu är det dags för nästa slämme på att säga. Salvdos. Snövel. Puff en kull och ligga över så här en kvart igen. Skulle till mamma och fixa hennes dator, men hon har fått något konstigt jävla skit som jag ska hjälpa henne med. Det är något trojan eller något. Men jag vacklar ju omkring och är trött, så jag ska vänta tills imorgon. Hade jag inget vettigare att berätta? Claes kom hit igår. Skönt med sällskap. Schyssta briller också. Nej, jag tycker inte alls om dem. Jag gick ur Kisa i flera år. För ja, först linserna var ju dåliga. Och sen tog jag ju linserna för den ena pajade, så jag tog ut dem. Och sen efter ett år, kanske 2 år, så köpte jag äntligen glasögon. Och då skulle jag ha något spektakulära, som vi säger här. Och det här var de mest spektakulära jag hittade. Och sen kom jag på när jag kom hem att jag kanske skulle ha några snygga som jag passar i också. Inte de här. Det här är ju bara att de är åttakantiga och stora. Men ja, det var det bra om jag skaffade några att passa i också. Men nu ser jag i alla fall. Fan, när jag tog på mig dem. Jag bara... Oj, oj, oj. Jag ser allting. Så den känslan har inte känt sig. Jag var 12 år och fick mina första glasögon. Eller 11 eller vad jag var. Fan, jag måste ta av dem. Det känns... De är bra på långt håll när jag kollar på tv. Så när jag sitter och färglägger in appen jag har. Så har jag glasögonen så här. Jag tittar på tv så. Och sen när jag färglägger så. Jag ser inte på nära håll med dem. Så det blir lite Leif GV ibland liksom. Så, eller gammal skolfröken. Så, det var väl allt det, tror jag. Nej, jag sover dåligt i natt också. Det var det också. Claes har också sovit dåligt. Mamma har sovit dåligt. Så det kanske är något spacet som sker nu, så alla har sovit dåligt i natt. Drömmer sjuka grejer, som att jag var med i tv-spel. Det har jag drömt senaste veckan. Det börjar kännas i ögat igen, så var därför det blev lite paus. Hugger som fan ibland. Men nu har jag gjort ett inlägg i alla fall. Försöka komma på om jag kommer på någonting att komma på. Nej. I söndagsinlägg. Inget jävla särskilt som har hänt. Hej då.